Okej, okay, here we go. Ja, om ni hör mig. Så idag ska vi lära oss krossväxla då. Nu ska jag köra typ dit upp. Om ni ser det där uppe. Köra lite. Okej, okay. I normala fall då. Så drar ni in den. Trycker upp växeln. Släpper den ner. Vad man ska göra är. Släpp efter på gasen lite. Trycka upp växeln, dra på gasen direkt. Så går det jävligt fort att växla. Du har startat den. Ah. Ja, får väl utforska den gamla goda vägen då. Sättet, menar jag. Detta nu då.